Hej och välkommen till V-parts garage. Idag ska vi göra service på den här V70 från 2013 med en D4-motor i. Det är en lite anpassad service. Vi ska inte byta bränslefiltret i den här videon, för det har vi bytt på förra servicen. Så det vi ska göra är att byta olja, oljefilter och luftfilter och kupéfilter då. Och jag brukar alltid börja med att öppna oljelocket. Så där har vi hissat upp bilen och vi ska ta bort det här motorskyddet då, som sitter på ett antal Torx. Det är Torx 30. Vi bara skruvar ut dem. Så bakkant här på oljetråget så har vi oljepluggen och det är en 17 mm, så ska vi lossa på den. Vi har ut den och är oljan väldigt varm så är det väldigt bra att akta sina fingrar här. Så medan vi tömmer på olja, då ska vi gå igenom lite servicepunkter då på bilen. Så när du köper servicekit hos V-parts, då ingår ett sånt här serviceprotokoll där du kan gå igenom en massa olika punkter då och kika igenom och se till att bilen är i bra skick. Och även bocka i och vara bytt just på den här servicen. Jättebra papper att ha i framtiden så man ser att allting är okej och man upptäcker om det är någonting som man behöver laga då. Så vi kan börja med, i och med att bilen är upphissad nu, så kan vi börja med att känna på lite styrleder och grejer i fram- och bakvagn då. Så vi kollar på lite glapp här i framvagnen då. Inga konstiga ljud när vi snurrar. Inga vibrationer i fjädern. Konstigt där. Kontrollera bromsslangar, bromsskivor, bromsbelägg. Se så bussningar är fräscha och hela. Känner inget glapp eller någonting. Fjädrar, hel. Stötdämpare. Inga läckage någonstans. Kontrollera, det här är en AVD, så kontrollera bälgar, drivaxlar. Även här bak kontrollerar vi även bussningar. Kan vara bra med ett verktyg att känna på lite så att det spänner lite i dem. Där kan vi byta packningen här. Sätter dit det nya. Så där kan vi dra tillbaka oljepluggen med en ny packning. Så där så ska vi dra åt oljepluggen då 38 Nm. Sådär. Då ska vi tillbaka med skyddet under här. Och kör du med skruvdragare här så tar du väldigt försiktigt. Annars drar du sönder med plastgängerna som håller de här då. Så där har vi tömt på olja och så kontrollerar alla punkter som kräver att bilen ska vara i luften. Så då kan vi sänka ner då, så ska vi fylla olja och byta oljefilter. Vi går bort med motorkåpan här då för att komma åt oljefiltret. Ska vi ta ur oljefiltret här då. Då brukar jag lägga lite papper så det inte blir massa söl på generatorn som sitter under. Så har vi den här oljefilternyckeln då, som vi säljer i webbshoppen, 36 mm för att ta bort oljefilterbocket. Och då har vi en packning här då som man ska byta. Sitter en liten tab på den, man kan dra ut den. Sådär. Får man ju såklart med en ny. Vi lägger ner den. Kan man dra lite olja på den så att den glider lite lättare när vi ska ner med det här igen. Det gamla oljefiltret var inte iklickat, men det ska det vara. Så vi skjuter in det. Jag brukar köra texten utåt. Och så sådär. Så att det sitter fast i själva hållaren då. Och så in med nya oljefiltret. Och ska det dras 25 newton den här då. Så att vi ser att den har kommit ner i botten här med handkraft. Och så drar vi fast det sista med. Så. Så passar vi på att byta luftfilter då medan motorkåpan är borta. Så lossa på alla skruvar runt omkring här. Och det här är kanske de mest misshandlade skruvarna jag har stött på. Det är alltid trasiga gänger för att de kör med skruvdragare. Så har vi den sista här ute i hörnet. Och de här skruvarna ska ju inte skruvas ut hela vägen, utan de ska sitta fast i
locket som här då. Då har vi liksom stopp. Lyfter vi så där. Gamla luftfiltret. Det ser inte så jättefarligt ut. Det har inte gått så mycket det här heller, men vi byter ändå. Och här är luftfiltburken, då är det en smart idé att dammsuga ur då. Så att man inte får massa smuts i det nya filtret på en gång. Så där, då kan vi ta det nya filtret här då och stoppa i det. Så, då ska vi ta och fylla olja. Så 5,9 liter olja, och då har vi precis så att vi har 6 liter olja här då, som ingår i det paketet. Först en kork där, och så har vi en liten tab man drar av här då för att öppna burken. Burken? Dörken? Dunken. Så kan vi slå in den. Och så ska vi i med nästan hela den här då. Liten skvätt till. Så. Och då kan vi sätta tillbaka oljelocket. Sådär. Och även motorkåpan. Sådär, då har vi även kontrollerat de punkterna som är under motorhuven då. Som kontrollerar kylarvätska, servoolja och så vidare. Så nu kan vi stänga här. Där är det dags att byta kupéfiltret, och det sitter ju placerat då under golvmattan, under handskfacket på vänster sida. Så vi ska in där och vika ner mattan lite så att vi kommer åt. Så plockar vi ut golvmattorna. Så där, då kan vi vika ner även inre mattan här då. Och då ska vi ta bort det här skyddet då, som sitter sparkskydd eller vad det kallas. Det sitter på 2 stycken Torx 25. Och så ska vi se, den här säkringshållaren sitter ju också fast på vissa modeller. Som ni kan se här då, så här är toppen av säkringshållaren, och så sitter den här piggen som du trycker ner för att låsa upp och knäppa loss hela den här då, så man kan vrida den lite åt sidan. Innanför där sitter kupéfilter då. Bort med den här luckan. Då trycker du på de här tabbarna mot dig själv, alla tre, så släpper det. Då kommer vi åt kupéfilter här innanför. Vi tar fram det nya filtret, och då har vi en märkning här, airflow. Så att det här ska sitta så där då, luften kommer härifrån. Trycka in det nya filtret, precis som du tog ut det gamla. Och det är väldigt trångt. Så här är det på plats. Tillbaka med den här luckan. Så där. Och så tillbaka med säkringshållaren. Sista skruven. Så där, då har vi gått igenom alla punkter på listan. Inga konstigheter. Det som har bytt den här servicen, det är ju då motor, olja och filter. Vi har bytt kupéfilter som kanske tog längst tid utav allt. Och vi har även bytt luftfilter då. Och det som är kvar att göra nu då, det är att nollställa servicelampan. Men innan vi gör det så ska vi fylla i serviceboken. Då har vi nästa service här. Och så stämplar vi. Så där ska vi nolla servicelampan, och det tycker jag är smidigast att göra med vår iCarSoft. Så att vi ska på med tändningen här då. Vi vrider om ljusreglaget så att det bara är på position. Och då går vi över på service. Oil reset. Volvo version för iCarSoften då, och identifiering. Okej igen. Läser ut det där, F1, allting är här. Så går vi vidare på F1. Och så går vi på återställd serviceindikator här.
tändningen på. Den är igång. Okej. Okay. Operationen klar. Okej. Okay. Då var det klart. Så där är vi klar med servicen. Både servicekit och motoroljekit. De hittar du såklart på vparts.se där du även hittar en massa andra godsaker till din Volvo. Tack för att titta. Ha en bra dag.